25, 26. Jag ska bara göra det större så att det blir lättare för er. Figuren visar grafen till y är lika med 8 minus 2x. Lös ekvationen grafisk algebraisk, säger den. Vi tittar om vi klarar oss. Det betyder att när y är lika med 2, vad blir det x då? Det var den frågan. Så ska vi titta, y är lika med 2. 1, 2, där är x. Vad blir det x där? 1, 2, 3. Okej. Så i a... Ja. X är lika med 3. Ska vi prova? Så har vi 8 minus 2x är lika med 2. Så har vi plus 2x där. Plus 2x där. Minus 2 där, därför jag behöver inte 2 där nu. Minus 2. Så har vi 0. Och det är också 0. Så har jag 2x är lika med 6. Dividerar med 2. Så får jag x är lika med 3 som jag har gjort där. Titta på nästa. B. När y är 0 betyder den. Så har jag y är 0. Då hittar jag i x-axeln. Då den där punkten vi pratar om. X är 1, 2, 3, 4. Så x är är lika med 4. Ska vi titta algebraisk. 8 minus 2x är lika med 0. Plus 2x där. Plus 2x. Behöver vi inte göra någonting med 0 där. Blir det 0 nu. 8 är lika med 2x. Dividerar med 2. Dividerar med 2. Som ni ser redan. X är lika med 4. Sen vi skulle titta när y är 8. Så 5, 6, 7, 8, den där punkten. Vad är x på den? Det ska vara 0, säger den. Så x är lika med 0. Därför i den här axeln, x hela tiden är 0 där. Så ska vi titta. Så 8 minus 2x är lika med 8. Minus 8 där, minus 8 där. Så det blir 0. Det blir 0 också. Så vi har negativ 2x är lika med 0. Det spelar ingen roll nu. X är lika med 0. Som vi har sagt där. Så x är lika med 0. Blev det för fort nu? Har jag... Ja. Jag ska repetera. A. Det betyder att den här. Ser ni den där? Hela den här är lika med y. Så den här är lika med y. Så y är 2. Y är 2. 1, 2. Så går jag till den linjen. Då pratar jag om den punkten. Så x är 1, 2, 3. Där har jag gjort. Och sen löste jag med ekvationen. B. Det hela är lika med y. Det hela är lika med 0. Så y är lika med 0. Och y är 0 hittar man i x-axeln. Så den där punkten så pratar man om där. Och så ser man att x är lika med 1, 2, 3, 4. Så fick man x är lika med 4. Då löste jag algebraisk ekvationslösning. Så fick jag också x är lika med 4. Den hela är lika med y. Så har jag y är lika med 8. Så har jag 5 där nu. 6, 7, 8. Och x på den är 0. Därför är den i y-axeln. Då har jag x är 0. Helt enkelt. Och sen visade jag där då. Genom att lösa ekvationen på algebraisk sätt.